Hallå igen. Tjena moss. Här går vi i naturen. Ja, ja vi har som filmar till och det är helt okej. Det är nice. Och jag filmar med den här. Ja, vi ska nu visa vilken väg. Så, vi ska gå. Oj, går runt lite här. Ja, de ropade ner så jag skulle komma. Men det, ja, ibland det är som det är med tågen. Men är det mer trafiken? Ja. Ja, vi kollar lite på vitsippor här. Det är och hör på fåglarna och liksom. Sen det. Ja, omskärt filmar. Nu ska jag visa här. Vi går alltså igen. Upp där. Så ska vi gå runt. Ett enebära buss. Ja, precis där du pekar, ja. Han pekar rätt. Ja. Ja, vad vi åt idag? Vi åt lax. Var det? Och det är ju en fisk. Ja, det var det där du drog förut. Ja. Ja, men det var gott. Med lite tatsallad och det var det, ja. Så det. Potatis. Ja, men kanongott faktiskt. Det var inte det sämsta. Det var mycket, mycket gott. Ja. Nu är vi alltså upp här. Ja. Ja, om ni har det så bra så syns vi snart igen. Häng med.